Idag har vi då spelat in en video, som man kan säga. Inspirerade tydligt av Miley Cyrus Wrecking Ball-video. Det måste vara rött i hela rummet. Oj, nu är det mycket fint. Ja, det är skitbra. Kolla ner en gång, bara blunda. Så är det, för tungan blå. Det känns som att det finns ett behov av att få se den här typen av musik spelas. Och den här typen av, vad ska vi kalla det? Intressanta sidor av undertecknad som inte har visat så jättemycket. Rent fysiskt. Det är också, så ser man där. Så vi har åkt wrecking ball första gången i mitt liv. Det är inte så många som får göra det, så det är jag väldigt glad för. Det var en väldigt spännande upplevelse att göra det också. Känna den nakna huden mot det hårda stålet. Det är det vi alla längtar ball! Det är fruktansvärt bra. Och så när jag menar den handen jag där. Och så... Jag tror det kommer bli en stor succé. Det kommer bli kanon. 3, 2, 1, 0!